undrar om det är lite mer så. Ja. Men vad har ni där? Hon har haft godis. Vad tror du han tycker om att kappa in för oss? Det gillar han. Jag kan släppa honom. Ja, det var väldigt. Jag vet inte vad det kan vara för något. Han är svår nu. Ja, här, du får, du han gillar att det kan vara en sån tjej. Ja. Den där doften var ju... Annika, vi undrar, är leverpastejsinsmetning på hela? Ja, det var precis. Nej, tjejer. Han brukar... Brukar aldrig vara. Han brukar ju tända direkt. Ja. Det här gör de inte alltid som de gör. Nej, det är ju så. Du får byta kläder, hörru. Vad sa du? Du får byta jacka. Hon var snygg. Du hade det. Ja, vi ger oss av. Vi ger oss av. Där ser man. Jaktlusten tar över. Varsågod Magnus. Ja, men Rika visste inte om det finns en träning. Hon väntar bort i bilen. Här är det på film. Så jag ser.
bok. Ja, det har han gjort. Lugnt och tyst. Kan du ropa in honom? Kan du komma tillbaka här? För säkerhets skull så ska du få vända och så ska du gå en gång till förbi där. Bara fortsätta förbi på ena sidan av rollen och så är det Då är vi på plats, Annika. Yeah.
fram, Annika. Den där handen. Var det hon? Det var jag igen. Då kan du bara gå och koppla honom. Jag hänger med henne. Vad sa du? Jag hänger med dig. Du får hänga med mig. Thank you.
När vi kom så hängde den rakt ner. Vi hade lite vindmarkering. Ja. Det hjälper det. Ulrika säger att ni såg det. Ja. Du kan se det här. Det var lite sämre. Där smällde det. Kan du vända och komma här åt? Inget som trillar. Har de inte skjutit någon? Vi kan gå och hämta. Nej, vi står kvar allihop. Vi hör också.